Och den implicita funktionssatsen som är då kanske en av de viktigaste satsen i den här kursen, men som inte kommer gå så jättedjupt inom. Men jag tänkte i alla fall försöka förklara vad den handlar om. Och den säger någonting om ett ekvationssystem. Vi har en funktion. Den här f, den vi har Martin plus Niklas variabler. Så den går från ett r Martin plus Niklas rum till, och så har vi Niklas stycken komponentfunktioner. Så den går från m plus n till rn. Och så vi har alltså Niklas stycken ekvationer. Och de här funktionerna, de är deriverbara och snälla. Så. Men det är funktioner i icke-linjära funktioner i de här variablerna. N plus N-variablerna. Och då har vi den här att vi partialderivaterna med avseende på y1 till y Niklas. Sätter ihop dem till en sån derivatormatris. Så det är en delmatris av den här avbildningens totala derivatormatris. Och så då får vi den här delmatrisen, och då säger den att om den här är inverterbar så finns det lösningar. Man kan alltså lösa ut y1 till y Niklas som funktioner av x till xm. Alltså vi får att y till y Niklas, de blir ledande variabler, och de här x till xm, de blir de som är fria variabler om vi pratar linjär algebra språk. Så poängen med satsen är att vi tittar alltså på matrisen här, och så kollar vi om den är inverterbar, och då kan vi säga någonting om det här ekvationssystemet. Och det som är lite dolt i det här, det är att vad det här handlar om, det är att vi använder en linjärisering av, vi har ekvationssystemet, så linjäriserar vi det. Och när vi har gjort det så får vi ett linjärt ekvationssystem, alltså en matrisekvation. Och om den matrisekvationen har, om vi ur den kan lösa ut y till y Niklas som funktion av x till x Martin, så kan vi också göra det från den här ursprungliga ekvationen. Så den implicita funktionssatsen säger någonting viktigt om hur vi kan använda oss av de linjära funktionerna för att dra slutsatser om funktionerna själva. Så låt mig då göra en linjärisering då. Så vi linjäriserar av systemet då. Det här systemet då som jag kallar för 1 då. Och då ska vi linjärisera varje rad här. Så om jag tar en godtycklig rad här, fi, det är en av de här ekvationerna. Då handlar linjäriseringen om att jag approximerar med, och då blir ju funktionens ja just det, vi ska också ha en punkt. Vi har en punkt här. A1 till A Martin, B1 till B Martin som uppfyller den där ekvationssystemet. Så vi har en punkt som uppfyller ekvationssystemet. Och det är den punkten som vi ska räkna ut. Den här är uträknat till den där punkten P då. Derivatmatrisen.
Så i omgivning av den punkten så ska det funka. Så att i den här punkten då, så linjäriseringen betyder att jag räknar ut funktionsvärdet i punkten. Och sen är plus då derivatan till den här dfi i den punkten. Och sen blir det då så har vi en det här är ju en kolonnvektor som vi har x1 x1 minus p1, x2 minus p2 till xm minus pn m, ja, den skulle heta a1 a2 just så var det. Ja, Martin, och sen kommer y-variablerna b1 y Niklas minus b Niklas, så att det som står här, det är den där vektorn x1 minus a1, x2 minus a2 och så vidare. Så det är den här, och de här matriserna, det är ju partialderivaterna av den, då den it-ekvationen, till exempel den första ekvationens partialderivater med avseende på alla variablerna. Och det har vi ju kallat för gradienten till f också. Sen har vi att den här p uppfyller ekvationerna. Det betyder att den här är noll. Den där är lika med noll. Så den försvinner. Så vad som står här nu då? Den här grejen, det är alltså lika med och sen gånger den här då. Den här kolonnvektorn. Som står där då. Så alla rader ser ut så här. Ja, de är uträknade i P också. Och då kan vi alltså skriva df, den här, derivatan till den. Den kan vi skriva som den här. Df1, dx1, df1, det x Niklas, det f 1 det y 1 det f 1 det y Niklas Martin ska vara på x där. Så då kan vi samla ihop alla de här ekvationerna, blir en gigantisk jätteekvation, ja, gånger räknat till p gånger den här vektorn. Och då, för att det ska bli tydliga här nu, så hur den här matrisen och den matrisen hänger ihop. Vi ser att vi har den här borta. Den finns där. Och då i den här matrisen så kan vi flytta om kolonnerna. Så vi kan flytta om kolonnerna. Så vi flyttar om kolonnerna. Så att vi ställer de här y1 till y Niklas först. Så vi har så det är ett linjärt ekvationssystem, så är varje kolonn hänger ihop med en variabel. Och då
flyttar jag om kolonnerna så att de här y-kolonnerna kommer först och x-kolonnerna kommer sen. Och det är ingen fara med för systemet att göra det. Det blir samma lösning ändå. Men poängen är nu att när vi tittar på det här systemet och i och med att den här är inverterbar, alltså att den här matrisen är inverterbar, det är ju då betyder att determinanten är skilt ifrån 0, och det är så det är formulerat i Adams då, att determinanten till den här är 0, är skilt ifrån 0. Det betyder också att man kan radreducera den så att vi kan radreduceras till identitetsmatrisen. Att den är inverterbar betyder ju att om vi kallar den här matrisen för A, så kan vi Gauss-Jordan-eliminera den så att vi har på identitetsmatrisen till vänster så att A-1 står till höger. Och det betyder att matrisen här kan radreduceras till identitetsmatrisen. Det är det vi gör här när vi räknar ut inversen. Och i och med att det är så, sen står den står ju här. Här står den. Så det betyder att den här kan radreduceras till att bli så vi har identitetsmatrisen här. Och då står det någonting här borta. Några tal. W1 till W1M, WN1, WNM. Så de här andra hamnar någonstans där. Och då har vi då att från den här, och sen ska ju allting bli 0. Så den linjäriseringen av ekvationen, så har vi ju, vi har 0 fortfarande i högerled när vi har linjäriserat. Och då har vi ett ekvationssystem. Och från det här ekvationssystemet så står det att här står det att y1 är lika med minus w1, x1 och så vidare. Vi kan alltså lösa ut y1 till ym. Det är det som står här då. Och då säger implicita funktionssatsen att när vi kan göra det, då kan vi också göra det för det här icke-linjära systemet.